från en annan synvinkel. Gamla slut, börja samla ihop mig efter det som var förut. Nu drar jag härifrån. Ja, nu drar jag härifrån. Har väntat allt för länge, men nu drar jag härifrån. Sängen som du hade när vi flyttade ihop, den var fylld med gamla ligg och de fanns kvar där allihop. Jag ville inte ha dem med. Du kunde tänkt en stund på det. Det var både billigt och begagnat, men det var ingen bra idé. Och båten, ja för helvete, den skulle bara gå. Motorn skulle köras och seglen skulle slå. Och sommaren gick åt att köra fram och back och stopp. Och drömmen om något annat blev som feber i min kropp. Jag hade andra planer, så jag flyttade för gott. Förresten, din fina gamla Märsa, jag sålde den till Jens. Jag fick en hundring för den och vi kom bra överens. Han har alltid velat ha den, och jag tänkte som så att takboxen och vinterdäcken, han kunde ju få det, va. Så vi tog i hand på saken. Det var inte värre än så. Här ska det vara ett solo. Ja, ni vet ju hur det är. Alltså, blues, det är 12 takter. Det är 3 ackord. Och så kan man ju tänka sig att man ska ha med sig killen med gitarr då, som bara står och väntar in sin solo. Så, va? Men man ska inte ha med sig dem, för de slutar aldrig. Så har vi kommit överens om en 12-takt. Det är bara... Ja, kör nu då. Och så går de igång. Och så gör man ett litet tecken när det börjar närma sig 12:e takten då. Okej, nu slutar. Då kör de en gång till. Det tar aldrig slut. Så nu tänker vi att nu var detta solot. Nu fortsätter jag. Har köpt mig lite möbler, nästan allt på second hand. Men sängen den är ny, och jag har fint besök ibland av en man som säger ja. Han förstår vad jag vill ha. Han är vacker och han rör mig. Han är uthållig och bra. Som du ska nu. Jag behöver inte slåss. Varje dag är ny och jag är bara en av alla oss som reser sig och går. Tack som fan för alla år. Har väntat allt för länge. Nu drar jag härifrån. Men nu drar jag härifrån.